Släpp vapnen! Släpp vapnen! Lever han eller? Ja, ja, ja. Alltså, ja, ja. Du ska dö, din jävel! Kan du lämna in nästa vecka? Ja, men bra. Okej, okay. Bra. Hej. Ursäkta. Ja? Jag ska bara prata med dig. Ja, han kom ju hit för att hans pappa dödades av militären. Asså? Mm. Men han, ja, han vill ju bli ingenjör som honom. Då. Han kan ju fortfarande bli ingenjör. Polisen kommer att kontakta dig. Han nämner dig ett par gånger i förhörsprotokollen. Okej, okay. Okej. Okay. Jag vill att du ger honom alibi. Du var advokat. Lyssna på mig. Både du och jag vet att Abbas är oskyldig. Han kommer göra vad som helst för att skydda Marta. Om han hamnar i fängelse så kommer Martas bröder att komma åt honom. Skulle han bli en bra ingenjör? Ja, det skulle han. Bra. Hjälp honom då. Ryckte till i munnen här så. Jaha, ja, men det är ju, hon har ju Tourettes. Det är ju etiks. Okej, fast då säger man ju könsord och grejer. Ja, ja, det kan man också göra. Men jag gjorde lite research kring det där. Det visade sig att det var ju mycket vanligare med fysiska tics. Men det var ju bara en tanke som jag hade. Jag tror vi kör på könsord. Du kan bara stoppa in något när du känner för det. Ett könsord då? Okej. Okay. Vad har du för dialekt? Ja, jag vet inte. Har jag någon dialekt nu? Det är väl i så fall om värmländskan bryter igenom. Men det kan jag ju skruva av helt om du händer. Men vad händer om du skruvar upp den helt istället? Ja, det... Blir det bra det tror du? Absolut. Skruva upp värmländskan så prövar så kör vi. Ja, ja. Vi provar. 36. Jag skulle kunna byta till 34 om du vill. Nej. Jag växer i den om när den förstår. Så du är fin som du är nu också. Nej. Jo. Usch, nej. Ful. Som jag var i din ålder eller lite äldre, kanske 16, 17 sådär. Ja, du har lätt kunnat bli kär i dig. Lägg av. Ingen är kär i mig. Jo. Alla blir kär i Vendela, men ingen blir kär i mig. Har du idiot i så fall? Jag hade blivit kär i dig. Direkt. Och jag är ingen idiot. Hur mycket ska du ha för din lever? Va? Alltså, du vet, jag har visat att du och jag, vi har samma blodgrupp, men det finns bara en lever. Två man, en lever. Fattar du? Men hade du sig? Nej, du... Alltså, jag är beredd att betala en jävligt stor summa pengar för att få din lever. Men jag skiter i några jävla pengar. Eller... Jag är mellan två jobb, men... jag ska faktiskt på en intervju snart här. Alldeles strax, så att... då får vi se. Mm. Så, är det roligt, tycker du? Tycker du? Ha?